Hallå i stugan, Stenberg här igen och då vankas det sidospel. Denna vecka har vi en kupong fullladdad med matcher från hela Europa. Så det är lite nästan som ett Europa-tips den här lördagen. Vilket är roligt och hoppas på bra utdelning. Det finns några bortglömda drag som jag ser det så här i nuläget. Innan jag börjar så vill jag tacka för all positiv feedback jag fick efter 13-1 i söndags. Där det blev en rafflande lottning på måndagen som avgjorde utdelningen. United gick segrande ur den lottningen, vilket resulterade i bra för värdet och nästan 6000 på en satsad hundring är inte fy skam. Så otroligt kul att få trycka dit den igen. Hade matchen spelats så vet vi att Liverpool hade vunnit, men vi får ta den matchen den 13 maj istället som det ser ut i nuläget om den spelas då. Nu är det dags för tipsen. Jag har hittat en av mina bättre spikare i match nummer 3. Sheffield United tar emot Crystal Palace hemma. Crystal Palace behöver ta en poäng för att säkra kontraktet till nästa års Premier League. Och jag tror de kommer göra det. Jag tror de kommer ta en trea faktiskt. Så tvåan där till 41% tycker jag är väldigt spelvärd mot ett Sheffield United som redan åkte ur Premier League. Min andra match som jag vill lyfta fram är match nummer 8. Cadiz tar emot Huesca hemma. Ett Huesca som ligger på nedflytten just nu och behöver alla pinnar de kan för att hålla sig kvar i La Liga. Cadiz har ingenting att spela för och tvåan nu är otroligt intressant till knappt 30%. Det lär väl bli lite mer jämnspelat och de kanske till och med blir favoriter till på lördag. Det återstår att se, men i nuläget så tycker jag den är en fantastiskt bra tvåa och jag kommer sträcka från höger. Jag tror kryss 2 räcker otroligt långt för när det väl är såna här viktiga matcher för laget så brukar de tända till lite extra och motivation vet vi slår i klass oftast. Så vi kör Crystal Palace och så utgår vi från tvåan på Huesca. Så önskar vi alla lycka till på lördag och jagar 13-1.